Hi again. Ännu en ljuvlig dag i paradiset här i Klintehamn. Isen ligger på Klinteviken. Och det är i stort sett inte ett moln på himlen här. Jättehärligt. Här ligger för övrigt min gamla trapetsjolle som blev lite massakrerad av stormen Per. Den har jag haft mycket roligt med i Värtan. Jag bodde på Lidingö. Fick bland annat masthaveri framför en finlandsbåt. Det var ett spännande moment. Men det gick bra. Blev räddad av en sån här delfinbåt faktiskt. Det är inte så vanligt. Det var lite halvkritiskt läge.